Då ska jag be att få hälsa Fredrik Svanberg välkommen som jobbar på Historiska museet. Och jag hade tänkt att jag skulle säga några korta ord om två olika projekt som jag har jobbat med de sista åren som har handlat om samlande och samlingar. Dels så har jag haft tillfälle att arbeta med de äldre anatomiska samlingarna i Sverige av olika orsaker. Och det började egentligen med att vi hade delar av en sån samling på Historiska museet. Och visste inte riktigt vad vi skulle göra med den. Jag fick pengar för ett projekt från Riksbankens jubileumsfond som jag kunde arbeta med och slutade i en bok som heter Människosamlarna. Anatomiska museer och rasvetenskap i Sverige cirka 1850-1950. Så det är det ena projektet. Och sedan så har jag också varit med i jag är väl den första då som berättar om det här projektet som vi ska ha boksläpp på sen, om Historiska museets egen historia, där jag har skrivit lite om just samlandet och där vi också haft tillfälle att använda samlingarna både på Historiska museet men framförallt i Antikvariskt topografiska arkivet och Vitterhetsakademins bibliotek. Och när det gäller den här boken om det anatomiska samlandet så kan man ju säga att det som har fått mest uppmärksamhet både i populärvetenskap, i media och också kanske i den tidiga historieskrivningen har ju väldigt mycket varit den här korta parentesen i Sveriges historia med Statens institut för rasbiologi i Uppsala som fanns 1922-1958. Och den här samlingen som jag har arbetat allra mest med, den innehöll ju ett stort antal, över 2000 kranier bland annat. Och när jag satt igång med det här så förväntade jag mig att det skulle ha med rasbiologin och det här institutet att göra. Men vad som visade sig var att den här samlingen och objekten i det ledde mig åt ett antal olika andra håll istället. Jag har försökt att arbeta lite som Emma Hagström Molin, att jag har försökt att följa de samlade objekten för att se var jag hamnade någonstans och vilka historiska sammanhang som de kunde berätta om, som de ledde in till. Och dels så visade det sig ganska snart att om man ser på rasvetenskapen, rasforskningens historia i Sverige så är det en mycket bredare och större historia än de här korta åren med Rasbiologiska institutet. Den här samlingen och dess olika berättelser, människor, samlare, insamlade människor ledde till framförallt till ett stort sammanhang inom den anatomiska vetenskapen. Det som kallades antropologi innan socialantropologin som de flesta kanske förknippar med antropologi idag. Men under 1800-talet, från mitten av 1800-talet och en bit in i 1900-talet så var när man pratade om antropologi i Sverige så handlade det om anatomernas antropologi med förståelsen av människokroppen, kroppsmätande och så vidare. Jag upptäckte också att det finns ett historiskt sammanhang kring frenologi som ofta också förväxlas väldigt mycket med rasbiologin å ena sidan och anatomerna och anatomin å den andra sidan. Frenologerna, det var ju en slags pseudovetenskap kan man säga som från mitten av 1800-talet snarast var i konflikt med anatomerna och den anatomiska vetenskapen. De skrev stridsskrifter mot varandra och debatterade och så vidare. Så medan många förknippar kraniemätandet, många kallar det frenologi, vilket faktiskt inte alls är riktigt, utan frenologin hade ett annat huvudintresse, nämligen hur man på med hjälp av hur kraniet såg ut kunde läsa sig till olika själsegenskaper var ju idén. Frenologerna mätte också och tittade på hur kraniet såg ut, men egentligen från en lite annan utgångspunkt än de kraniemätande anatomerna. Så att med hjälp av den här samlingen så kunde man komma ut i en rad olika andra sammanhang än vad man kanske hade förväntat sig då. Så jag tycker att det är ett väldigt spännande perspektiv att tänka sig att man tar utgångspunkt i samlingarna, i de samlade objekten och vad de berättar och ser var man hamnar någonstans.
Och det är också så att just samlingarna och de samlade objekterna leder också ut i samhället på en massa olika sätt. Så istället för att tänka på de här olika bitarna som begränsade historiska berättelser, så finns det inga vattentäta skott med dem och en rad olika samhällsfenomen som olika museer. Det finns en väldig massa människor på olika håll i Sverige som var delaktiga i det här samlandet, det anatomiska samlandet. Det handlar om läkare som donerade saker till exempel. Det handlar om forskare som var iväg på olika expeditioner i alla delar av världen och som samlade in objekt till de anatomiska samlingarna, till alla möjliga samlingar. Men jag tycker det är väldigt spännande att forska utifrån idén att så att säga följa samlingarna, följa objekten och se var de leder någonstans. För det ger upphov till nya sammanhang och kopplingar och relationer som man kanske inte hade tänkt sig från början, tycker jag. Och det är också så att ett spår som förenar de här två olika projekten som jag har haft möjlighet att arbeta med lite, det är just det här rasarbetet. För det visade sig ganska snart att arkeologin ju också har haft en hel del med rasvetenskapen inom anatomin att göra. Och här har vi till exempel professor Carl Magnus Fürst i Lund, professor i anatomi, också väldigt intresserad av just den antropologiska eller rasvetenskapliga delen av anatomin och en samarbetspart till arkeologerna i Sverige i en lång rad olika projekt, bland annat med arkeologerna på Historiska museet. Han sitter här med sonen Karl som också är intresserad. När det gäller Historiska museets samlande så har jag framförallt kanske försökt att skriva lite om bror Emil Hildebrand och hur de olika, det stora samlandet på Historiska museet egentligen började. Och då så är det i alla fall en väldigt viktig punkt när bror Emil Hildebrand blev riksantikvarie och museichef 1837. Han tog över en ganska stor samling, eller ungefär 2500 insamlade föremål fanns det vid den tiden. Men det som fanns då var en tämligen global samling. Det fanns saker från alla möjliga hörn av världen. Det fanns många värdefulla guld- och silverföremål som hade kommit genom hovet till den här samlingen som bror Emil tog över. Men mellan 1837 och 1866, när Nationalmuseum öppnade och det för första gången blev möjligt att ställa ut de här Historiska museets samlingar på ett stort sätt, så kan man säga att bror Emil förändrade den här samlingen och samlandet på många sätt. Han hade medel så han kunde köpa upp olika regionala samlingar från runt om i Sverige, olika fornsakssamlingar framförallt. Så om man ser på Historiska museets samlande mellan 1837 och 1865, så skedde den allra största delen av tillväxten, det är de här staplarna. Den gula delen är uppköpta andra samlingar. Så det är inte så mycket arkeologi egentligen alltså, utan samlingarna växte genom att bror Emil köpte in olika andra personers samlingar. Och de här samlingarna, när de kom in i Historiska museet, så tolkades de också om, kan man säga. Från att ha varit en samling som handlade om en viss region eller till och med ett visst lokalområdes historia och med diverse olika insamlade med diverse olika perspektiv, så anpassades de här olika samlingarna till bror Emils nya system med stenålder, bronsålder och järnålder på Historiska museet. Så det sker en ganska radikal omtolkning, kan man säga, av de här olika samlingarna, vad man ville berätta med dem så att säga. Bror Emil ville ju använda dem till sin nya stora utställning i bottenvåningen på Nationalmuseum. Där hela utställningsidén var att man skulle vandra genom stenåldern, bronsåldern, järnåldern, medeltid och nyare tid och faktiskt ända fram i 1800-talets samtid då. Och den här idén om vad man skulle ha samlingarna till har också ett nära samband med hur man samlade och hur man så att säga skulle kategorisera och klassificera det samlade. Väldigt intressant tycker jag. Och det som hela tiden har undertryckts egentligen i Historiska museets samlande, och om vi nu tar den stora bilden och det stora perspektivet, så är det kanske framförallt samlingens egentliga globala karaktär.
eftersom man tänkte sig att man skulle använda den till att ställa ut den här evolutionära vandringen från stenålder till medeltid, så blev det ganska ointressant varifrån i världen föremålen kanske kom från början. Det är väl kanske den viktigaste poängen som jag har försökt göra i det här skrivandet om Historiska museets samlingar, att den här samlingen som finns kan man egentligen också berätta om olika andra saker med hjälp av, som man kanske inte hade tänkt sig från början och som på Emil Hildebrand definitivt inte hade tänkt sig. Men för min del så har det här intresset i de här olika projekten handlat väldigt mycket om samlingsprocesser. Jag tycker det är väldigt intressant hur ute i världen här utanför så finns det ju en väldigt massa olika människor, föremål, platser, sammanhang. Och det som blir insamlat till museerna eller arkiven eller vad det nu är alltid en väldigt liten del av den här stora mångfalden av samlingsbara objekt, eller vad man nu vill kalla det. Det sker alltid en väldigt stor selektivitet. Vissa saker vill man ha och samla och andra inte. Och också de här sakerna som väl blir insamlade hamnar alltid i ett helt nytt sammanhang där de är tematiserade på nya sätt, klassificerade på nya sätt. De hamnar i en ny kontext och börjar en ny historia i museernas eller arkivens system. Vilket också hur de här systemen ser ut, hur man klassificerar vad man gör, gör också att de insamlade sakerna blir användbara på olika nya sätt. Museerna och arkiven är en slags omtolkningsstation, skulle man kunna säga, där man skapar världen på nytt och föremålen och objekten blir användbara för kunskapsproduktion eller för att representera olika människor eller historiska sammanhang på nya sätt. Jag tycker det är oerhört fascinerande med de här systemen och processerna och hur de fungerar. Tack för mig.